Så här såg det ut runt om i Zimbabwes huvudstad Harare idag. Tiotusentals människor fyllde gatorna för att sjunga och dansa och fira president Mugabes väntade avgång. Zimbabwe! I'm feeling happy, you know? It's like our independent day, you see? I'm really celebrating. Yo! Scener som utspelar sig här på Harares gator. Aldrig tidigare har så här mycket människor vågat gå ut och protestera mot president Robert Mugabe. Människor säger att de känner sig fria nu. I'm so excited. I'm doing this for my kids' future. I'm doing this for my son. I'm doing this for my future kids and the future generations. Zimbabwe people are united. And they want to move forward. Today is a great relief for everyone. Aldrig tidigare har det varit en sån blandning bland folk. Svarta och vita zimbabwier, unga och äldre, regeringsanhängare och oppositionella. Efter 37 år vid makten har de alla fått nog av Mugabe. I'm very happy today because we have been oppressed. Today we say we are free. I never dreamt this day would come. Whatever the outcome is, tell me. Amazing. Fortfarande är det oklart vem som tar över när Mugabe lämnar makten. Ska det bli förre vicepresidenten Emmerson Mnangagwa som manövrerades ut till förmån för Mugabes fru Grace? Mnangagwa anses ha militärens stöd, men han har ju tidigare styrt Zimbabwe tillsammans med Mugabe. Mugabe själv har nu inte ens stöd av sitt eget parti, ZANU-PF. De säger ikväll att de kommer att avsätta honom som partiledare imorgon. Men frågan är om ZANU-PF nu kanske är överspelat som maktparti och kan tvingas sätta sig i en övergångsregering tillsammans med oppositionen. Samira Böjdemenu från Harare. Nu väntar en dramatisk och spännande natt. Vad blir det för besked som är? Ja, det är det som alla här i Zimbabwe går och väntar på, men ännu har inte kommit något besked. Och enligt Mugabes systerson som gav en intervju till nyhetsbyrån Reuters idag så säger han att Mugabe inte har några som helst planer på att lämna ifrån sig makten och att han hellre dör än gör det. Men samtidigt då så nu kräver ju allt fler att han verkligen avgår. Militären, hans eget parti, oppositionen och inte minst då alla människor och folket som gick ut här på gatorna idag i huvudstaden Harare. Ständigt denna militär då som lurar i kulisserna. Vad vill de? Ja, det är ju militären som styr här i Zimbabwe sedan några dagar tillbaks, och den här stora historiska massprotesten vi såg idag här, den hade inte kunnat äga rum om inte militären hade godkänt det. Militären, de vill att Mugabe avgår, och det de framförallt vill är att hans hustru, hans fru Grace, att hon inte ska bli ny president. Samtidigt så vill de inte att det ska se ut som att det är en kupp det här, så att alla människor som gick ut idag, det ger ju militären en viss legitimitet här när de då ska vara med och bestämma vem som ska bli ny president efter Mugabe.